Hejsan och välkommen till Potters Bets. Dagens match som jag kommer ta upp är Mousesports mot Epsilon. Det är en best of three. Jag tror att Epsilon kommer vara laget som drar det längsta strået, helt enkelt. Epsilon har den senaste tiden spelat väldigt bra online och på LAN. Ett bevis för det är ESL1. Men det är en sak som jag blir väldigt rädd över, det är just Mouse. Mouse har en väldigt bra streak och de senaste 5 matcherna har vunnit alla. Och det är mot storlag. Som ni ser till vänster nere så är det mot Epsilon, ESG, LLC, Hellraiser och så Titan. Men de kartorna är best of one. Och den här, den matchen är de matcherna är best of one. Och den här matchen är best of three. Och det jag tror då är att, som vi ser, så har Mousesports spelat en Mirage, 2 Mirage och 3 på Dust 2. Om jag var Epsilon skulle jag banna de 2 kartorna, för Mouse har visat att de är bra på dem. Och då finns det ingen anledning för Epsilon att spela dem. Dock vill jag poängtera en sak, Player of the Heat. I Epsilon har varit FXO och i Mouse Alu. Båda spelare är riktigt, riktigt grymma med sin AWP. FXO har personligen imponerat väldigt mycket på mig den senaste månaden. Han har en bra form och är väldigt revanschsugen efter ESL1. Och när han plockar upp AWP'n kan allting hända, men han är bra med andra vapen också. Alla är anledningen till Mousesports har vunnit matcher de egentligen hade förlorat. Det är en kille som är riktigt bra med sin AWP också och han har ett snitt på 0,85 kills per runda om vi kollar här. Så jag tror att laget som vinner flest AWP-dueller har en större chans att vinna matchen. Men jag har glömt en spelare i Epsilon och det är Shox. Shox, om han får på sin streak som han sätter på sin på-av-knapp. Om han sätter på den och lyckas hitta sin form så tror jag att det kommer bli väldigt svårt för Mousesports att vinna. Men det återstår att se. I dagens match så har jag placerat de här skinsen. Jag lägger alltså ett low bet på Epsilon. Och nu återstår det att se vilket lag som vinner. Jag hoppas att jag är rätt. Och det där med Kronvall. Anledningen till att jag lägger upp den här videon är att inte jag vill konkurrera ut han. Det är för att jag vill ha fler synvinklar på matcherna. Så det skulle varit väldigt snällt om ni inte kommenterade något negativt om mig bara för att jag också väljer att göra bets liksom. Det är väldigt tråkigt tycker jag. Det skulle vara snällt om ni slapp göra det. Men annars vill jag tacka för mig och så syns vi i nästa match. Om ni, just det, nu ser jag det. Det ni kan göra är att prenumerera på kanalen. Då kommer ni se alltid när jag lägger upp matcher med bets och hit och dit. Samt så vill jag också säga att ni ska kommentera under vilken match ni vill att jag ska lägga upp. Så gör jag det. Samt så vill jag att ni ska gilla videon. Det hjälper mig och det hjälper er. För om ni gillar, så fler som gillar, så mer matcher gör jag. Och lägger upp med bet predictions gör jag. Men ja, det var tack det för mig just nu. Och jag vill tacka så hemskt mycket till alla er som stöttar mig och kollar på mig. Och tack till dig som kollade på den här bettingvideon. Och tillsammans ska vi vinna. Tack. Och annars önskar jag er en trevlig dag och ha det bra.